Det är väldigt skrämmande och chockerande när diagnosen kommer, för cancer är förknippat med väldigt mycket svåra saker. Det är en väldigt stor förändring. Man får jättemycket ansvar. Man måste tänka på skolan och allt som händer runt omkring dig. Det är också så att mamma och pappa måste vara på sjukhuset. Så måste till exempel jag ta hand om hemmet medan min mamma är på sjukhuset. Och så är jag en stöd för min mamma medan jag också behöver stöd. Dessutom så flyttas ju fokuset till det sjuka syskonet. Och det måste vara så, det vet ju alla i familjen. Men det kan vara väldigt svårt som syskon. Men där finns också vi syskonstödjare som ser till att syskonen får träffa andra i liknande situation. Med syskonstödjarna så hittar vi på massa olika aktiviteter och vi pratar om saker som inte vi kan prata med föräldrarna om. Man delar det här svåra tillsammans. Vi vet hur svår situationen är hemma. Det har hjälpt mig jättemycket faktiskt. Jag tycker det här är en jätteviktig grej att ha.